Ja, Filip Dagerstål, tungt poängtapp i slutet. Hur känner du så här direkt efteråt? Jättesurt såklart. Vi är väldigt nära på att få med oss 3 poäng, men det blev inte så ikväll. Du var själv inblandad i situationen som förorsakade straffen. Hur ser du på den och vad känslan när han blåste straff där? Jag tycker att vi båda river och sliter i varandra, men sen så har jag inte sett det nu efteråt. Men han blåser straff och det är det så, det är inte så mycket att göra åt. Det är klart det är tråkigt när han blåser straff och jag trodde absolut inte han skulle blåsa straff. Hur kändes det i maggropen då, när du förstod att det var så? Nej, det är klart att det inte är kul. Men när han har blåst, jag kan inte göra så mycket åt det då, utan det är bara gå vidare. Och nästa situation, nästa aktion, jag kan inte göra så mycket åt det. Annars då i andra halvlek, när ni har 2-1, det känns ganska stabilt, eller hur ser du på det? Vad hände för att Polen kom in i matchen igen? Jag tycker att vi tappar initiativet till Polen som får ha mycket mer boll och vi håller inte i bollen och vi gör inte det vi har kommit överens om. Så jag tycker att vi tappar matchen i andra halvlek. Vad beror det på tror du? Ja, det är jättesvårt att säga. Jag har inget bra svar på det. Vi får kolla på det på video imorgon. Någon har sagt att Kristoffer Olsson sa att ni blev lite trötta, lite kramp här och där. Är det något som kan ha spelat in eller? Ja, absolut. Det kan det ha varit, men samtidigt så borde Polen också ha blivit det i sådana fall, för jag tror inte att vi är sämre tränade än vad de är. Annars då känns det som att ni kastade bort 3 poäng här. Ja, det blir ju så med tanke på hur allting slutade, men vi lever fortfarande, så vi får försöka göra det bästa av det här och försöka ta 3 poäng i sista matchen nu och hoppas. Tack så mycket, Filip. Tack.